Gösta, det här är Anita. Var är du? Vi är manuskjutet i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla salt och slunga mycket längre.